Både vi elektriker och våra arbetsgivare tjänar pengar på att använda ackord. Man får betalt för det arbete man utför, inte närvarotid. Stressen minskar när det är ordning på arbetsplatsen. Håll tiderna, planera ditt arbete och se till att ha något att göra hela tiden så kommer du tjäna mer pengar. Elektrikerförbundet och arbetsgivarna har tillsammans tagit fram regelverket runt ackord. Och därför finns det med i kollektivavtal. Använd möjligheterna i kollektivavtal.